Tova Grönaset, det är dags för slutspel. Jag tänker vi prata om grundserien först. Ni slutar på en andra plats. Hur skulle du summera de här 16 omgångarna? Nej, men bra överlag skulle jag säga. Vi har ju klart några dippar där. Spelat annan dagen, första halvlek har vi väl pratat ganska mycket om. Men överlag så har vi haft en skön känsla genom hela säsongen. Och vi har känt att vi har fått till det bra nu för slutspelet. Med allt i vårt spel och hörnor och sådana saker. Så det känns bra. Mm. Inför förra säsongen gick ni in med ganska många nya spelare, nya tränare. Den här säsongen, kvar samma ledare. Vad har ni utvecklat i spelet skulle du säga? Ja, men vi har väl först och främst försökt få in de här tre nyförvärven vi fick inför den här säsongen. Då. Och de har ju kommit in väldigt bra i spelet tycker jag. Sen har vi egentligen bara byggt på det vi startade med Lillis och Emma för 2 år sedan blir det nu. Va? Och det går ju bättre och bättre. Och vi hittar med varandra och vi har en skön känsla i att tro på det spelet vi har. Mm. Du har en lite ny position från den här säsongen. Du är libero. Hur är det och vad där nere? Jag har ju sagt det i ganska många intervjuer nu att jag inte har någon koll på vad jag gör. Och jag säger fortfarande det. Nej, men det är klart det är svårt. Spelade också när jag varit en väldigt offensiv spelare under alla mina år egentligen. Men det är bra ibland att testa något nytt. Och som sagt så har jag en ganska fri roll där. Och är fortfarande med och skjuter mycket på fasta situationer och sånt. Och bidrar med mitt passningsspel. Och sen så funkar även spelsinnet och i defensiven. Så det är ändå, det går för det mesta bra skulle jag säga. Mm. Det är väl lite tuffare ibland. Du kom ju trots libero-positionen ganska högt upp i interna poängligan. Hur går det till? Nej, men det är väl som jag sa lite fasta situationer. Sen har jag väl, jag tror jag räknar ut det här att jag halva mina assister var till Challe nu då. Så jag får tacka henne för en del mål också. Nej, men jag har haft en bra säsong tycker jag. Mot slutspelet nu då, ni valde Rättvik som motståndare här i kvartsfinalen. Hur snackade ni om beslutet av att välja lag där? Nej, men där sa vi egentligen att vi har ju haft, vi mötte ju dem i Svenska Cupen. Och sen, båda matcherna nu under serien då, så har vi ändå känt att vi har det ganska stabilt där. Inte så långt att åka heller och vi har fått med oss en skön känsla efter båda, eller alla de tre matcherna blir då. Sen tycker jag att det är lite extra kul. Jag har ju lite historik med Rättvik. Så jag tycker det är kul. När ni börjar borta och sen eventuellt, eller det är hemmamatch på lördag och sen eventuellt en avgörande på söndag. Hur blir det att börja borta? Ja, men vi var ju där nyss i lördag så det blir kul att åka den resan igen. Nej, men det här med att börja borta tycker jag inte spelar någon stor roll egentligen. Det är bara skönt att vi får avsluta hemma. Mm. Så då hoppas vi att många kommer hit på lördag och kanske eventuellt söndag, men förhoppningsvis bara lördag. Mm. Vad rent speltekniskt i matchen, vad blir viktigt för er att lyfta fram, framförallt borta matchen då, först? Men det är väl att fortsätta som vi spelade i lördags. Det blev ändå 18-1 där, så något gjorde vi bra. Så vi får bara prata ihop oss mer om det och kanske dra på lite små detaljer. Men utöver det så ska vi inte göra något annorlunda än vad vi har gjort tidigare. Mm. Om vi lyfter blicken lite, den andra kvartsfinalen, Sandviken KS, går ni vidare från er kvartsfinal så möter ni vinnaren där. Hur tycker du att slutspelsträdet ser ut framåt? Men det är ändå roliga matcher framöver. Om vi nu tar oss till en semi då för att möta SAIK eller KS så har vi ju sköna känslor från de matcherna också tidigt på säsongen och även under serien. Så det ska bli riktigt kul. Mm. Jag tänker att vi kan beröra lördagens match redan nu, 13.00. Hyllan är uppe redan från då. Förhoppningsvis mycket publik på plats. Hur ska det bli? Ja, men det ska bli jättekul. Vi är ju som sagt inte så vana med att spela för mycket publik nu här vid damlag. Så att ju mer publik det är här, ju taggade blir vi och det ska bli riktigt kul i så fall. Mm. Tack så jättemycket. Tack själv.